Klassiska sagor är ett annat uppskattat arbetsmaterial som passar både nyanlända och fortsättare i årskurs 5-9. Den tydliga arbetsgången och de fina illustrationerna utvecklar både fantasin, ordförrådet, läsförståelsen och det egna skrivandet. Bland de 10 välkända sagorna som ingår i materialet hittar du Rödluvan, Snövit, Askungen och Kejsarens nya kläder. Varje saga finns i 2 versioner med anpassade frågor och övningar. En kortare, A, och en längre, B. Det finns också övningar för modersmålsundervisningen, C, och slutligen frågor till hela sagan, D. Nu finns även en efterfrågad lärardel med tips och förslag på hur man kan arbeta med sagotema i klassen.